Jag står utanför Nordic Hair Clinic och ska möta upp en kund, Per Knaust. Per ska göra sin andra hårtransplantation hos oss idag. Han har tidigare gjort kronan och nu ska han göra fronten. Och jag tror att han kommer gåendes här. Hej Per! Hejsan, hejsan. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Taggad. Det är mörkt ute. Ja. Så det är bra. Jag tänker att vi ska traska upp, ja. Så ska vi starta. Vi ses snart. Så där, välkommen. Så. Och jag ska bara byta om här. Men gå till receptionen så kommer de att hjälpa dig. Så ses vi om ett tag. Tack snälla. Per, jag hoppas verkligen att du inte har druckit något morgonkaffe. Nej, jag har lyssnat på instruktionerna. Jag fick ju så här jättefin lapp vad jag ska göra och inte göra. Ingen alkohol, tobak, 48 timmar innan. Och ingen koffein. Och ätit en bra frukost. Perfekt. Så jag håller energin hela dagen. Du är en drömkund. Men du, det är dags nu. Ja. Så jag tänker att vi går upp till våning 3 om allt känns okej för dig. Det gör det. Det känns jättebra. Perfekt. Då går vi upp. Nu sitter vi här på våning 3 på Nordic Hair Clinic där alla transplantationer genomförs. Jag tänkte bara höra nu inför ditt ingrepp, det är ju snart dags, hur det känns. Ja, men det känns bra tycker jag. Förberedelserna var bra som sagt och jag fick mycket information. Så att ja, jag väntar bara på ingreppet. Sen komma hem. Kom Netflix. Netflix, det är perfekt. Men du, alldeles strax ska du få träffa vår sjuksköterska Cecilia. Där du får ställa alla möjliga frågor som du vill. Och hon kommer även gå igenom varje steg tillsammans med dig. Och då tänker vi att vi lämnar dig i fred. Så vi ses snart. Nu är Per inne med vår sjuksköterska Cecilia. Där han får ställa alla frågor som han vill inför ingreppet. Så vi låter honom få vara lite själv. Och vi gör oss redo för nästa steg. Nu ritar vi en ny hårlinje på Per. Kom och kolla. Jag står här med bolagets vd och klinikchef Mats. Vad är det vi börjar med när han lägger sig ner på britsen? Först lägger vi honom bekvämt och sen så tvättar vi rent huvudet med antiseptiskt medel. Sen så börjar vi lägga lokalbedövning från ena sidan till den andra. Så att efter 5 minuter så känner han ingenting i nacken. Sen börjar vi att extrahera, det vill säga börja plocka ut hårsäckarna som sitter i huden. Hur gör vi det? Vi har en liten mikroborr som vi med olika vinklar beroende på hur håret växer borrar ner och plockar upp hårsäcken med en pincett. Finns det en risk att de går sönder då, hårsäckarna? Det är ju det här lite grann som skiljer en duktig, en bra klinik mot en mindre bra klinik. Självklart kan man skada hårsäckar, för man kan inte alltid se hur de växer under huden. Så det finns alltid en risk att skära av dem. Men vi har över 10 års erfarenhet på det här, så att vi har en väldigt, väldigt liten felmarginal. Nu ska jag gå ner och sätta mig på ett fik. För det är ju som sagt 4 timmar kvar. Häng med mig. Medan Per genomgår sin hårtransplantation så ska jag avnjuta en god cappuccino. Viktor, hur lång tid har det gått? 2 minuter. 2 minuter? Hoppas de har påtå då. Så, Per, nu är du klar med ditt ingrepp. Ja, ja precis. Ja. Hur gick det? Ja, det gick bra tror jag. Ja. Jag vet inte heller. Nej. Jag har inte sett resultaten ännu. Nej, men det gick bra, det kändes ingenting. Nej, jag tycker faktiskt inte känns så mycket. Jag somnade, jag lyssnade på musik och jobbat och ja, fortsatt som vanligt liksom. Jag har suttit och druckit en cappuccino i 4 timmar och väntat på dig. Ja, vad roligt. Ja. Vad roligt, tack så mycket för det. Ja, men toppen. Men du ska få följa med Cecilia in igen. Ja. Där hon kommer gå igenom all eftervård med dig. Och du får ställa frågor igen innan vi skickar hem dig. Ja. Och sen så hoppas vi att vi träffar Per snart igen. Nu är Per tillbaka in i rummet med Cecilia. Där de steg för steg går igenom all hans eftervård. Så att han kan känna sig lugn när han åker hem härifrån.
Vi ses snart. Ha det bra så länge. Så härligt att få hänga med Per och följa med på hans resa till ett helt nytt hår. Vad är några timmar operation om man kan ha en lifetime av good hair days? Hoppas att Per njuter hemma av lite ledighet och Netflix. Om några månader får vi träffa Per på nytt och då med ett helt nytt hår. Det vill säga en helt ny Per. Tack för att du har tittat. Vi ses snart igen.